Ett glas vatten. Ett glas vatten dricker jag till maten. Det är bättre än kolsyrad läsk. För läsken tar bort den goda smaken ifrån maten. Den försvinner en stund. Ett glas vatten släcker min törst. Det är gott fast den inte smakar något. Det blandar sig med maten i min mun och det jäser inte tarmarna i min mage. Vatten kommer direkt ifrån kranen. Det är aldrig långt ifrån mig. Ska jag ha läsk måste jag till affären. Det kostar pengar med transport och läsk. Men jag föredrar ändå öl. Det är nyttigt i måttliga mängder. Det är bra för håret, naglar och urin. Jag är inte ute efter någon fylla. Dricker jag rödvin, det händer sällan. Kan man ta lite vatten till? För det tar bort den starka smaken. Det känns skönt när man dricker det till. Ett glas vatten är uppfriskande. Jag känner mig ej så full. Av kolsyra, av allt socker. Och vatten släcker min törst.